Jag tror absolut på det. Jag tror HIF får se upp faktiskt, för jag tror att detta kan samla ännu fler människor än sport faktiskt. Den första här då, här, den är liksom från, det är pilsnermalt och så är det münchenermalt i den. Så den ger en väldigt brödig karaktär. Nummer två är karahell, ger lite mer kola fudge-toner. Och den sista är karamunik, som ger liksom knäckiga toner, brända mandlar, bränt socker. Och sen i den fjärde här så är det, har jag tagit och så kombinerat ihop de två sista. Så den här har jag pilsner, karamunik och karahell. Och samma humling på alla fyra faktiskt. Och detta är väl förhoppningsvis det som kommer bli första brygden från Helsingborg. Vi är en ölklubb som heter Ölklubben Kaggen, som bildades i Helsingborg för 25 år sedan, 1985. Vi har tre andelar i klubben och sen är vi ett antal personer som har egna andelar. Jag tror vi är uppe i 7 stycken nu, kan jag säga. Tycker vi är mycket trevligt. Ja, statusen är att vi har fått in våra tankar. Bryggutrustningen är på plats. Där återstår lite monteringsarbete och svetsarbete som vi kommer att påbörja vecka 11. Det tar 1-2 veckor. Sen kommer vi att vara redo för första bryggen. Vi var ju tvungna att öppna upp en vägg som vi hade ställt i ordning för att vi trodde att det skulle gå att möblera in vissa tankar, men det gick tyvärr inte, så vi har fått göra några arbete två år. Ja, nu är det att söja ihop det hela, att få rätta förutsättningar för bryggaren att skapa det han ska göra nu. Och sen är det ju, går det över i mer den här marknadsfasen, alltså där vi ska ut på marknaden med vår goda öl. Idag har jag säkert varit en 200-250 personer, tror jag, som har förkovrat sig och tittat i status på hur bryggeriet är. De har fått provsmaka lite öl från vår bryggare. Han har ju bryggt på vårt lilla labbutrustning. Han har gjort några olika varianter på framtida öl. Men just att det är Helsingborg, det att träffa lite nya människor, göra något annat än sport som är det som samlar staden, utan mat och dricka ser jag framför mig och trevliga människor. Umgänge, socialt. Och vi ser det som väldigt intressant och väldigt trevligt att det dyker upp ett bryggeri här i Helsingborg också, som vi kommer ha samarbete med också. Så att de ägarna här ska då få möjlighet att kunna utforma sina öl på vår utrustning också. Vi har haft mycket samarbete med varandra redan och pratat om hur vi ska kunna göra i framtiden för att utveckla de bästa ölen som man ska kunna tillverka här på det här bryggeriet i Helsingborg idag. Öl är ett nyttigt livsmedel. Det är det. Det innehåller väldigt mycket B-vitamin och det är mycket energi i det också. Och sen är det ju gott framförallt. Generellt i allt så blir det oerhört mycket roligare och mycket bättre om man tar utgångspunkt från någonting man brinner för och tycker som är, ja, kul. Och det här projektet är oerhört roligt. Ett av de roligaste jag har hållit på med. Så att,